Tack så mycket. En mycket bra fråga. Hur lät du mig? Han skickade den där bilden som sagt på Facebook. Och det var det jag skrev till honom också. Det var ett under. Jag vet inte hur du lät mig gå upp där och predika. Jag har gjort det nu ändå 8 år. Otroligt. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ja, exakt. 8 år. Otroligt. På tal om dopen får jag bara berätta ett kort vittnesbörd som jag hörde igår faktiskt. En person som hörde av sig till mig och sa att en av dem som, eller det var en person i vår kyrka som vi har gjort resan med, som har vuxit upp muslim, som inte vet om den ska vara liksom vilken, ja, har testat komma till kyrkan och sådär. Och vi gav den här personen en bibel och har försökt göra resan med den. Och han har kommit och gått lite grann, men han har inte börjat läsa bibeln. Och han lämnade sin bibel i en låda i hemmet. Inte visste vi, när vi gav honom den här bibeln, vi trodde att det skulle vara till honom. Och vi bad att han skulle öppna den och läsa den. Men inte visste vi att hans lilla syster skulle gå där och rota bland lådorna. Hittade den här bibeln, började läsa den, blev frälst och döpte sig i vår kyrka förra veckan. Är inte det häftigt? Vi har en tanke och såklart vi fortfarande gör resan med den här personen och står i tro för att han ska lära känna Jesus. Men det jag ska predika om idag, det är häftigt. Jag faktiskt, jag studerade kring det här bibelstycket och samtidigt som jag studerade runt det här så fick jag det skickat till mig av en annan person som inte visste att jag läste om det. Jag hörde av Erik att han hade pratat med en av våra pastorer i Sydney om just det här bibelstycket. Så på flera håll så upplevde jag att Gud ville att jag skulle dela det här. Så jag tänker vi börjar med att be och så hoppar vi in i bibelstycket. Låter det bra? Amen. Så Herre, vi tackar dig för att vi får samlas så här vecka in och vecka ut. Och Herre, vi tackar dig för att vi får höra de här fantastiska siffrorna. Och vi ber Gud om att det inte bara ska, aldrig Herre, att det ska vara siffror som vi bara hör och tänker att ja, det är väl fantastiskt. Utan att vi förstår att bakom varje siffra så är det ett förvandlat liv. Och Gud, jag tackar dig för alla personer specifikt som har döpt sig. Tack för alla som är här just nu Herre. Tack för påskens budskap som ligger bakom oss. Tackar dig för allting som du gör i vår kyrka, Herre. Och vi ber om att du ska tala till oss just den här förmiddagen. I Jesu namn ber vi. Och alla sa, amen. Vi ska hoppa in i Josua kapitel 3. Josua kapitel 3. Och jag ska predika / undervisa om förbundsarken. Kan du säga förbundsarken? Förbundsarken, förbundsarken, förbundsarken. Josua 3. När Gud leder sitt folk in i det förlovade landet. Det landet han har lovat dem som Mose inte fick gå in i. Så Josua var där för att ta över. Och du förstår, i gamla testamentet, eller här i alla fall i det här stycket, så var det templet hade inte byggts än. Så det var inte stationärt, utan det var bärbart, tabernaklet. Tabernaklet, då fanns det en förgård, det fanns det heliga och sen det allra heligaste. Andreas predikade om det förra veckan, om förlåten som brast. Och vad det betydde var ju att när Jesus dog på korset för vår skull, så det som skilde egentligen det heliga från det allra heligaste var förlåten. En tjock tygbit som sprack uppifrån och ner. Och Vad skillnaden var, eller där inne i det allra heligaste, där var förbundsarken. Och i förbundsarken, det kan man säga är Guds närvaro, eller inte kan man, det är Guds närvaro. I förbundsarken var tre föremål. Det var Arons trästav, det var mannat och det var stentavlorna, alltså de 10 budorden. Allt som är tecken, och vi förstår nu när vi läser om Jesus att det här var en bild på Jesus. Det här är Guds närvaro i en ark. En överstepräst gick ju in en gång per år för att offra och för våra synder, för våra skulder. Och sen när Jesus dog, så när förlåten brast, så betyder det att vi inte längre behövde göra det. Många av oss känner till det. Jag ger det bara lite kontext så att du vet vad vi ska hoppa in i. Vi läser från Josua kapitel 3 och så ska vi sen bryta ner texten lite grann i några häftiga saker som har blivit en uppenbarelse för mig. Men tidigt följande morgon lämnade Josua och hela Israels folk Shittim och gick till Jordans strand där de slog läger innan de skulle gå över floden. När de slog läger, så är det bara viktigt att notera, för jag kommer betona det här senare. När de slog läger, det är häftigt, då var alltid förbundsarken i mitten av lägret. De såg alltid till att förbundsarken
var i mitten. På tredje dagen gick förmännen genom lägret och gav följande order. När ni ser de levitiska prästerna bära iväg Herrens, er Guds förbundsark, ska ni bryta upp och följa dem. Håll er 1 kilometer bakom arken och se till att ni inte kommer närmare. Ni har aldrig gått den här vägen tidigare, men om ni följer arken så ska ni veta vart ni ska gå. Sedan sa Josua till folket, rena er, för imorgon ska Herren göra under bland er. Sedan gav Josua prästerna orden, ta arken och gå före folket. Då lyfte de upp arken och började gå framför dem. Idag ska jag börja upphöja dig, sa Herren till Josua. Hela Israel ska förstå att jag är med dig precis som jag var med Mose. Säg till prästerna som bär arken att de ska stanna i vattenbrynet när de kommer till Jordan. Sedan talade Josua till israeliterna. Kom och hör vad Herren, er Gud, har sagt. Jag älskar att han säger er Gud. Det är inte liksom någon, det är er Gud, det är en personlig Gud. Har sagt, av detta ska ni förstå att den levande guden är mitt ibland er. Han är mitt ibland er. Kan du säga mitt ibland er? Och att han verkligen kommer att driva undan, här kommer det, kananéerna, hetitéerna, hivéerna, periséerna, girgashéerna, amoréerna och jevuséerna för er. Herren, hela jordens härskare, ska låta sin förbundsark leda er över floden. Ni hänger med so far? Välj nu ut 12 män, en från varje stam. Och när prästerna som bär Herrens, hela jordens härskares ark nudda vid vattnet med sina fötter, ska vattnet i floden sluta att rinna. Det ska stanna upp och stå som en mur. Folket bröt upp från sitt läge för att gå över Jordanfloden och följde prästerna som bär förbundsarken. Det var skördetid och floden svämmade över sina breddar som alltid. Det är vår. Alltså det var mer vatten än vad det var resten av året. Men just när prästerna som bar arken skulle stiga ner i Jordan stannade vattnet upp och reste sig som en mur långt borta vid Adam. En stad som låg nära Saretan. Nedströms däremot mot Aravasjön, döda havet, rann allt vattnet undan. Folket gick då över floden mitt emot Jeriko och prästerna som bar Herrens förbundsark stod på torrmark mitt i Jordan och väntade tills allt folket hade kommit över. Kan vi applådera det här bibelstycket? Vi läste precis ett helt kapitel, kom jag på. Ett helt kapitel. Så jag vill bara... som sagt, när jag kollade det här bibelstycket så var det massa saker som bara uppenbarades för mig på nytt. Och vissa saker som jag hade hört innan och vissa saker som var helt nytt. Men om vi bara börjar med vers 4. Och ni kan följa med mig så vi tar upp de här verserna samtidigt som jag pratar om dem. Vers 4 säger, håll er 1 kilometer bakom arken och se till att ni inte kommer närmare. Vad fantastiskt, vad sa jag precis innan lägret? När de slog läger så såg de till att förbundsarken alltid var i mitten. Men när någonting speciellt hände, vet du vad de gjorde då? Då såg de till att förbundsarken var längst fram. Och kom igen. De såg till att förbundsarken var längst fram. Vad säger det mig och dig? Att när vi går in i någonting nytt, då är det mitt och ditt ansvar att se till att Gud är den som är först. Han är inte den som är i mitten, eller han är den som är först. Vi vill inte ta oss an någonting om inte Gud har tagit det första steget i Jesu namn i ditt liv också. När du står inför ett val, när du inte vet vad du ska göra, då behöver vi fråga oss själva, vänta, vem är det egentligen som har tagit det första steget? Tänk att de hade varit i öknen i 40 år, ändå säger Josua, vänta, vi kan inte bara gå in, även om vi vet att det är landet vi ska gå in i, så måste vi stanna upp och låta förbundsarken gå 1 kilometer fram. Och när ni ser prästerna bära arken, make way, för det är Guds närvaro som är på väg och ert ansvar är att följa den. Huvudsaken är inte alltid egentligen att vi exakt vet vart vi ska. Det är inte alltid det viktiga. Vi ser det genom hela Bibeln. Till Abraham sa han, gå. Vart ska jag gå? Jag vet inte, bara gå. Sen säger jag till dig vart du ska gå. Genom hela Bibeln så är det så Gud jobbar. Det verkar som att det viktigaste inte alltid är vart vi ska gå. Men vem det är vi gör resan med. Det är inte alltid destinationen i sig som är det viktiga. Det är vems närvaro vi följer.
Det är det viktiga. Värt att stanna upp och fråga oss själva. Det är värt för mig att leva ett liv där jag stannar upp och frågar mig själv. Gud, när var sist jag frågade? Vänta, är det här det jag följer? Det här valet jag gjorde nu. Var det bara ett bra val? Var det liksom en god tanke? Eller var det en gudatanke? Och vers 4 fortsätter. Ni har aldrig gått den här vägen tidigare. Oj, oj, oj. Men om ni följer arken så vet ni vart ni ska gå. Om ni bara följer arken så vet ni vart ni ska gå. Det, jag tror, det är ett ord till mig i alla fall. Om du inte alltid vet vart du ska gå igen, det är okej. Hur spot on är inte det här? Det här är gamla testamentet men så applicerbart för oss idag. Om du inte vet vart du ska, lyssna på mig. Om du inte vet vilket jobb du ska ta, hur du ska liksom leda din familj alltid eller exakt hur din framtid kommer att se ut, ta det lugnt. Vet du vad? Ditt ansvar och mitt ansvar är att följa arken. Vi behöver inte alltid veta, det är okej. Vårt ansvar är att bara sätta honom först. Mose precis innan, vad hade han sagt? Gud, om inte du går före mig så vägrar jag ta ett steg till. Han förstod principen av att sätta Gud först och gå efter honom. Håll er en kilometer bakom arken. Och sen går han vidare i vers 5. Sedan sa Josua till folket, rena er. Rena er. För imorgon ska Herren göra under bland er. Och jag satt och tänkte på det också. Att vi pratar lite nu och då, inte jätteofta, om att rena oss. Och här hade de en specifik liksom ett sätt att rena sig. Men jag tycker ändå att det är intressant att innan de ska ta sig an miraklet, då säger han, vänta, vi behöver rena oss. Vi behöver leva rena liv. Och här, jag är delad i det här. För å ena sidan så, det stämmer. Vi måste göra vår del så att Gud kan göra sin del. Det är det vi ofta predikar. Gör det du kan, så gör Gud det du inte kan. Gör det du kan, så gör Gud det bara han kan. Och vi gör vår del, vi gör det mänskliga och vi litar på att Gud gör det som inte är mänskligt. Vi gör det naturliga och vi litar på att Gud gör det övernaturliga. Och det stämmer verkligen. Men vet du, det make a sense. Och det är så, jag säger inte att det inte är så, det är så. Men det är också så, det jag älskar med våra nyheter och det som är påskens nyheter som vi precis har haft bakom oss. Vet du vad det är? Det är trots när vi inte har gjort vår del så är Gud ändå så trofast att han fortsätter att göra sin del. Det är okej, det är inte alltid vi lyckas, men vet du vad de goda nyheterna är? Det är att Gud ändå förblir trofast. Han är ändå så god att han alltid har sin hand över oss. Han är alltid villig att komma med sitt mirakel. Och om vi driftar bort så finns det ändå alltid en till chans. Men det är också intressant för att senare så läser vi om att när prästerna går in i floden så är det då när de tar ett steg i vers 17 tror jag att det är eller 16 när de tar ett steg i vattnet så är det då Gud slår upp vattnet som en mur. Så de väntade inte passivt på att vattnet skulle ställa sig upp utan det var samtidigt som de tog ett steg i tro som Gud gjorde det. Det är så vi behöver leva våra liv. Andreas sa det innan i bönen. Det går hand i hand med hela, liksom, hela Bibeln. Att vi gör vår del och sen så kommer Gud och gör sin del. Men ibland så handlar det om att när vi har bett, då måste vi också ta ett steg i tro. Det kan vara en påminnelse för någon här inne. Du har bett och bett och bett. Det är dags att ta ett steg i tro. Vi ska alltid fortsätta be och vi tror på bön. Men vi tror också på att vi ska göra vår del. Vers, jag ska se vilken vers det är. Vidare i vers... får jag bara säga en sak som jag hörde. Jag tror att det var en Jensen Franklin. Han gav en fantastisk bild när jag minns det här från några år tillbaka. Han gav en bild på när han pratade om att rena sig. Han pratade, och du vet att rena sig, det är att fråga sig själv saker som vad är mitt motiv bakom det här? Hur förhärliga jag Jesus. Det är inte bara i handlingarna. Det är våra tankar. Det är sättet vi agerar. Det är våra ord. Det är så mycket mer än det som man kanske alltid tänker först när man hör rena er. Men i alla fall, då hörde jag den här illustrationen om en pizzakartong. Och han sa så här. Om du kom hem en sen kväll och du beställer pizza. Foodora eller whatever. Du beställer pizza. De knackar på dörren, de som ska leverera den. Och... personen som ska ge dig pizzan, han håller i pizzan utan en pizzakartong. Det rinner ner ost
Och han står där och han frågar, visst är det du som har beställt pepperoni pizza? XL, extra large. Och du tittar så där och tänker, vänta, what? Vad är det här? Vad hände med pizzakartongen? Jag tror inte att du hade tagit, eller jag vet inte, du kanske, det beror på hur hungrig man är. Kanske du på. Våra youth äter allt. Det spelar ingen roll om det är kartong eller inte. De är hungriga. Alltid hungriga. Så hungriga. Pizza går alltid hem. Om man vill ha många youth, det är bara att hämta mer pizza. Det löser sig alltid. Gratis mat. Det är bra. Gratis mat. Men inget gratis. Vi måste betala. Men då, och vad, värdet ligger inte i pizzakartongen. Värdet är ju pizzan i sig. Vad kostar en pizzakartong? En pizzakartong kostar 1 krona. Vad kan det kosta? Inte ens 1 krona. 2 kronor kanske för en pizzakartong. Men det är inte pizzakartongen i sig som värdet ligger i. Det är vad pizzakartongen bär som värdet ligger i. Vad är då pizzakartongens ansvar? Pizzakartongens ansvar är att bära det den ska bära och vara så ren som möjligt. Vad är det jag försöker säga? Det är mitt och ditt ansvar. Vet du, jag vill inte trycka ner någon, men jag och du är inte så mycket mer än en pizzakartong. Vårt ansvar är att leva rena liv och bära Jesus, bära hans närvaro. Min titel är bärare av Guds närvaro. Vi är pizzakartonger. Det är det vi ska vara, rena er och förbered dig, för Gud är på väg att göra mirakel. Gör din del och lita på att Gud kommer ha sin hand över det. Vi gör det vi kan och vi litar på att Guds övernaturliga är över det. Vi är bärare av Guds närvaro. Det är vilka vi är. Vi är bärare av Guds närvaro. Jag tänkte också, eller vi hoppar vidare till vers 15. Så fort de rörde fötterna, jag tycker att det är så häftigt. Så fort de rörde fötterna, det var då muren, floden stod upp som en mur. Det var någon som sa så här någon gång att Gud kan inte styra. Självklart kan Gud göra allting, men Gud kan inte styra en parkerad bil. Vad betyder det? Att vårt ansvar är att hela tiden vara i rullning. Vårt ansvar är att hela tiden vara aktiva. Vårt ansvar är att hela tiden göra vår del och sen lita på att Gud gör sin del. Keys kan komma upp. Vi ska alldeles strax röra oss mot landning. Men vers 17. De gick på torr mark. Kan vi få upp vers 17? Så läser vi den. Och prästerna som bar Herrens förbundsark stod på torr mark mitt i Jordan. Mitt i Jordan och väntade tills allt folket hade kommit över. Okej, fånga det här. När de slog läger var förbundsarken i mitten. Guds närvaro. Vi vet idag en bild på Jesus i mitten. När de ska ta sig an någonting, då säger Josua vänta och låt förbundsarken gå först. Och här så står det att när de nu står i Jordanfloden, så står det att de gick först, men de väntade tills allt folket hade kommit över. Jag älskar det här. Vet du vad det säger mig? Att de prioriterade Guds närvaro så mycket att de började med det. De hade det i mitten. Och de avslutade med det. Vårt ansvar är att hela tiden leva liv där vi inte bara börjar med Guds närvaro eller börjar med Jesus, utan vi ska ha Jesus först, Jesus i mitten, Jesus i slutet. Vi brukar ha en ledarprincip på vår kyrka där vi säger så här: ledare kommer först och går sist. Varför? För vi är bärare av Guds närvaro. När jag kommer in, då är det annorlunda. Jag börjar med Guds närvaro, men det är inte bara ett beslut jag säger eller fattar en gång per år, utan det är någonting jag lever i mitt liv för resten, för alla dagar
i mitt liv. Jag börjar, jag har det i mitten och jag avslutar med det. Det är inte bara lite nu och då, det är varje dag då jag frågar Gud, är du först? Och Gud, jag vill avsluta med det. Jag vill börja med dig, jag vill avsluta med det. Jesus, jag har dig framför. Jesus, jag har dig i mitten. Jesus, jag har dig bakom. Jag vill vara bärare av din närvaro och veta om att vi som ledare, och du är en ledare om du bär på Gud, du är en ledare om du har tagit emot honom, då är mitt och ditt ansvar. Vi brukar också säga så här: vi är inte termometrar som säger vad temperaturen är. Vi är termostater som sätter temperaturen. Varför? För vi är bärare av Guds närvaro. När vi kommer in, då måste vi veta att saker skiftar. Där vi tar ett steg, där vet vi att demonen måste tystas. När vi går in, då är det saker som händer i atmosfären. Det är inte för att vi är bra, men det är för att vi bär på Guds närvaro. Det är för att vi bär på han som har dött för oss. Det är för att vi bär på budskapet om att en frälsare kom för 2000 år sedan. Han dog och återuppstod uppstod för oss. Vi är bärare av det budskapet. Så när jag kommer in till mitt jobb, då är det annorlunda. Jag är inte där för att peka och säga till människor hur saker borde vara. Jag är där och jag säger det upp till mig. Jag ska vara skillnaden. Jag är skillnaden. Kom igen norra, ska vi göra en skillnad i norra delen av Stockholm? Det börjar med att vi säger jag är bärare av Guds närvaro. Det börjar med Guds närvaro. Jag har honom i mitten och jag har honom i slutet. Det är allt det handlar om. Det är allt det handlar om. Bärare av Guds närvaro. Saltaren, worship teamet kan komma upp. Saltaren 73. Saltaren 73. 73 och jag minns inte vilken. Går det att få upp den? Jag tror jag skickade det. Saltaren 73 och 26. Ändå är jag alltid hos dig, Gud. Och du håller min högra hand. Du leder mig efter ditt råd. Och sedan för mig till härligheten. Vem har jag i himlen utom dig? Och när jag har dig önskar jag ingenting på jorden. Min kropp och min själ kan tyna bort. Men Gud är min inre klippa och min del för evigt. Vers 28. Men det är gott för mig att vara nära Gud. Jag har gjort Herren, Gud, till min tillflykt. Och jag vill berätta om alla dina gärningar. Du vet, det är så tydligt. Här betonade det här bibelstycket att det var så mycket, så många gånger det stod mitt i. Och jag har kollat på det och det är väldigt häftigt. Jag har kollat på det och det är så många gånger Jesus och Gud i Gamla Testamentet betonar att han är i deras mitt. I mitten. När de samlade sig och slog läge var arken alltid i mitten. Jesus dyker upp flera gånger. Och när han dyker upp är han alltid i mitten. Där två eller tre är samlade är jag mitt ibland dem. När Jesus korsfästes var han i mitten av de två. När han restes upp från de döda så kom han till de rädda lärjungarna i deras mitt. Johannes såg i en uppenbarelse mitt bland lammställen att det stod någon som liknade en människoson. I kapitel 7 så såg han lammet mitt för tronen. Jesus vill inte bara vara en del av ditt liv. Han vill vara i mitten. Han ska aldrig vara på andra plats. Han är alltid på första plats. Han är inte en bra del av detta. Han är inte bra på andra plats. Vårt ansvar. Mitt ansvar. Ditt ansvar är att leva liv där han är i mitten. I mitten av vår gudstjänst. Han är där. Av lovsången. Han är i mitten. Frälsningsinbjudan. Han är i mitten. I vår vardag. Han är i mitten. Vart är han positionerad i ditt liv? Vart är han positionerad i mitt liv? Han ska vara i mitten. Så Gud, vi tackar dig för att vi får läsa om ditt ord här. Och tack för att det var skrivet för många tusentals år sedan. Men det är ändå så applicerbart idag. Herre, jag ber om att vi ska vara bärare av din närvaro. Tack för påskens budskap återigen, Herre. Att vi idag har fritt tillträde på grund av Jesus.
så kan vi komma frimodigt inför dig, Fader. Jag ber, Herre, att du ska hjälpa oss att verkligen leva liv där vi börjar med dig, vi har det i mitten och vi har det i slutet. Vi vill leva liv där vi hela tiden sätter dig först, Gud. I våra äktenskap, i våra familjer, på våra arbetsplatser, överallt där vi rör oss. Även i de små besluten som vi tänker inte spelar så stor roll, Herre. Där vill vi ha dig och hela tiden fråga, vad skulle du ha gjort, Jesus? Hur förhärligar vi dig, Jesus? Hur pekar vi och ger dig äran, Herre? Herre, hjälp oss att leva ett liv där vi är bärare av din närvaro. I Jesu namn, varsågod, du kan ställa dig upp. Så ska vi göra så att vi lovsjunger tillsammans. Och sen så kommer jag alldeles strax upp och så ska vi be en avslutande bön. Men varför inte låta det här vara ett möte mellan dig och Gud? Och ta en sekund och fundera på det här. Och fråga dig själv hur du kan vara bärare av hans närvaro. Vad kan du göra i din vardag? I Jesu namn, varsågod, worship.